Hej och välkomna till ABC persisk mat. Idag ska jag göra teriyakisås och den är otroligt användbart. Det här receptet ger ungefär en halv liter och du kan förvara det i mer än 6 månader. Men jag lovar er, det går i ett nafs alltså här hemma. Så du kommer att använda det långt innan dess. Men hur som haver så är det ju så att du kan använda det till olika saker. Allt ifrån vegetarisk mat, det kan vara grönsaker, det kan vara någon typ av stekbar ost eller kyckling eller kött. Så om man behöver ta salt och peppar på köttet eller grönsakerna egentligen, för den här såsen har allt du behöver. Det har den där sötman, det har syrlighet, det har allt det där. Så du behöver inte tillsätta en massa andra saker. Jag hoppas att ni ska gilla det här receptet, i så fall så kan du kanske överväga att prenumerera. Och som vanligt så finns det mesta på min blogg. Men även här nedanför videon så får du ingredienserna. Så, låt oss börja. Här är alla ingredienser och ni hittar det dels nedanför videon på YouTube och även på min blogg. Ni börjar med att sätta på en liten kastrull på medelhög värme och kombinerar alla ingredienser i den. Och det får inte koka utan bara sjuda. Och ni blandar det tills dess att sockret har löst. Det kan ni kolla med en sked. Fastnade socker på den, fortsätt vidare. Annars ta av det från värmen. Och låt det kallna helt innan ni häller upp det på flaska eller flaskor. Jag kan bara tala om. Här är det teriyaki kyckling. Åh, så underbart gott. Ni kommer inte ångra att göra det här. Som vi säger i Iran, nushijan eller smaklig.